Welcome back to Offgrid Rookies. In this video we'll be netting our garden fence. And we'll be tapping some birch sap. Skål! Skål! Spring has arrived in the forest and we're finally about to begin our very first growing season. But first we need to put netting on the garden fence to keep out at least the moose and deer. Jag tror det här kommer bli jättebra. Ja. Vad tror du? Ja, men det tror jag också. Se om jag kan på något sätt att du kan gå ut och titta. Inte så bara. Funkar det? Ja. Ja, men det ser bra ut. Och sen så blir det ett överlapp där under till nästa liksom. Ja, precis. Det blir nog bra. Vad händer nu? Eller alltså, staketgöra varför jag måste nog böja hela... Är du i hörnet där? Jag är precis i hörnet här. Ja. Så kan jag dra mig lite. Yes, då blir det tuben. Good enough. Det blir bra. Han är himla bra. I'd like to try tapping some birch sap before they start to bud. We don't have many birch trees on the property, so I'll have to go on a hunt for a good one. Kommer sval direkt. Gör det?
Det blir inte perfekt eller snyggt det där. Det får vara så. Det blir nog björksal. Ja, men det tror jag. Ja, men det där blir bra. Jag hoppas det. Någonting på engelska. Jag ska se då. This is a very good setup. Hello guys. This is how you do it. Ja, lite har det allt blivit. Ja, men en del. Inte några 5 liter direkt, Nej. men... Den läcker rätt mycket också. Ja. Vi täpper igen det här nu. Så vi är snälla mot björken. Ja. It might have been a bit early in the season, and our first harvest was just a couple of liters from 2 birch trees. Jag tror att det kan bli himla fint faktiskt om vi orkar fortsätta med att gräva ner lite. Och det fyller ändå någon form av funktion också. Ja, men det gör det ju. Det blir ju tätt liksom. Man bara rullar ute typ. Ja, här skulle vi ha haft plåtsax faktiskt. Det hade nog varit smidigt. Hopefully this finer mesh will also keep out the hares and badgers. The smallest rodents will probably still find their way in though. Är vi färdiga nu då? Ja, men jag tror det. Vi är redo för odling. Yes. With the netting finished and the nights getting warmer, we'll soon be ready to plant this year's potatoes and start sowing seeds. It'll be exciting to see how it all turns out. As far as we know, it's been over 80 years since anything was last grown here. Thank you so much for following along. Take care. We wish you a really glad påsk.